Yo, what's up everybody? Perfum är tillbaka på Pokémonmästarna och idag är det fanmail. Vi har tre stycken brev som ska öppnas upp idag, tänkte jag. Oj, rimmar, jajamän. Så att jag tycker vi kör igång och ser vad ni underbara fans har skickat iväg till lilla mig. Så att vi kör igång direkt helt enkelt. Och no need to waste time. Here we go. Yo. Vi börjar med det bruna paketet. Avsändare är från Edvard. Så att vi får se vad Edvard har skickat iväg till oss. Here we go. All right. Oh, damn, bruh. Brerest. Då ska vi se. 1, 2, 0. Okej, okay. Kort som gör ont att titta på. Oj, oj, oj. Det är så typ så här naggade kort eller vad är grejen liksom. Jag förstår inte det. Kul, spännande. Vad har vi här då? Bästa kortet i brevet. Fett. All right, vi har ett energikort. Bam, coolt. Hey, oh, Raichu, my man. Raichu, look at that, that's amazing, yeah. All right, då har vi vår note här. Här, det står då. Det ska nu stå eftersom, men det står eftersut. I don't know. Eftersom du är legend så tänkte jag skicka ett fanmail till dig. Tack för det, Edvard. Det är inte så många eller bra kort, men hoppas du ändå blir glad, Edvard. Klart jag blir det, Edvard. Fanmail is amazing. PS, jag har även en egen YouTube-kanal som heter Quill... Hey, Quill Nation, my man. Quill Nation, shout out. Riktigt, riktigt grym är du. Och du har varit ett fan länge. Quill Nation, fan bäst alltså. Ah, my man. Grymt. Alla, gå jättegärna in och prenumerera på honom. Han gör faktiskt riktigt bra videos och fortsätter att utvecklas. Och dude, fortsätt göra du, Quill Nation. Nu förstår jag varför det var eld här. Jajamän, all right. Då kör vi här med första booster packet för idag. Är ni redo? Ja det, är ni? Hej det, tjej. Nu kör vi. Fan, inte varje dag man får brev från Nej! Quill Nation. Okej, mina damer, här vi börjar med Mewtwo promo. Åh nej, alltså det här är riktigt classic och det är helt förstört. Nej, vad har hänt med korten liksom? Åh nej, det gick sönder. Vad har hänt med korten liksom? Nej! Vad hände? Jag skulle dra upp det och det bara... Frågan är om det var så från början. Quill Nation, var det så från början eller pajade jag? Eller förstörde jag kortet ännu mer? Vad fuck nej? Åh, shit. Mewtwo. I'm sorry, bro. Här var ju promo på Mewtwo i alla fall. Ett riktigt, riktigt klassiskt kort. Jag tror de flesta har sett det här. Åh nej, vad hemskt dock. Åh. Sen här, åh nej, vi har ett fake japansk kort. Och en oho. Oh, en oho. Oh. Sen har vi även en Ho-Oh Legend och ja, ni ser ju skicket, alltså det är, ja, it's a sad moment. Men det här är ju, ja, det här är bara sorgligt, alltså på riktigt, ja, vad ska man säga liksom. Man borde nästan skicka in detta kortet till PSA, typ såhär, ja, får det en tvåa kanske? Nej, men, nej. Omöjligt. Okej, nummer ett, officiellt nu då, ska vi se vad vi har att leka med. Ooh, all right, vi har tre stycken. Oh, nice. Vi har tre stycken code cards och det är på breakthrough och breakthrough och evolution. Nice. Tusen tack för det, my man. I appreciate that very much. All right. Då kör vi igång. Vi har en Charizard Spirit Link, en Venusaur Spirit Link, en Blastoise. Ja, men kolla, I know, my man. Sen så har vi en Ralt som bygger med Lego, nej men Apom, Shilos. Vi har Mankey, looking cool, Wishmer. Vi har Diglett från Evolutions, nice. Ghastly, en Cubone, riktigt intressant. På Cubone, en Hippopotatis och Nyx. Vi har även en Sandshrew, vi har Electabuzz, yeah, Machop och en Staryu från Evolutions. That's a pretty good start. Nummer två, hur ska det gå? Alright, Shuckle. Sen har vi en Loudred. Vi har även en Pupitar, Poop, Pupitar. Wormadam, vi har Fennekin, looking cool. Vi har även Didini. En, oh yeah, vi har Quill. Oh shit, nu har de på trilla här. Charmeleon, my man, Poliwhirl. Vi har även en Clang, Ratchet. En Grimer, nice. Ändå lite halv old school från 2010. Riktigt, riktigt fint kort också på Grimer. Looking cool, man. Och en Reverse Drowsy. Now that is amazing. Men det här var riktigt clean. Looking cool. Nummer tre och vårt sista booster pack från Quill Nation. Vi får se här om vi avslutar på topp. Men jag antar det liksom. Okej, here we go. Då ska vi se, mina damer här, jag vänder på kortet på tre. Ett, två. Fan. All right, nu ett, två, tre. B och... What? Du. Nej, Rattata. Han bara, not sorry, var bara tvungen. Dude, that's so mean, yo. Damn. Rattata. Fuck.
Quill Nation, faktiskt roligt. En riktigt, riktigt rolig fam du skickar här. Och you took me down memory lane, bro. Tusen, tusen tack för att du väljer att skicka fam i alla fall. Tusen tack för den här fina, fina noten. Och yeah, lycka till med YouTube-kanalen. Och fortsätt göra du helt enkelt. Och tusen tack, bästa. Nu ska vi köra nästa booster pack. Oh yeah, here we go, all right. Vad har vi att leka med här? Yeah. Ingen bet, ingen kan. Okej, P5 point. Dude, this is amazing. Vad har vi, vad har vi? Oh shit, herregud vilken lång note. Okej, okay. Oh shit. Hey. Oh nej, vi har Electabuzz typ shiny i och med att han inte är i sin sanna färg liksom. Oh, en shiny Pikachu. Så jävla cool. P5 är bäst, alltså dude, tusen tusen tack. Från Freddy Hallberg till P5. Freddy, tusen tusen tack. King är du. Och även här från Freddy Hallberg. Tack mannen, bäst alltså. Nice. Right, då har vi noten här. Hej P5, jag vill skicka lite saker till dig. Kolla igenom Coming Nut-boken. Jag har lagt ett fake-kort och ett par kodkort till dig. Jag vet att du inte gillar fake-kort, men jag tror att du kommer att gilla det i alla fall. Det beror på, det kan, alltså såhär, är det typ såhär komiskt? Kanske såhär, ha what? Men annars, nej. Från Freddy Hallberg till P5, tusen tusen tack Freddy. Sen har vi då säg vad jag kan förbättra till nästa gång. Jag kan inte rita. Jo, det kan du absolut. Riktigt fina bilder. Vad kan du förbättra till nästa gång? I don't know bro. Jag vet inte. Alltså, jag har ju inte öppnat upp så att jag vet inte nu. Vi får helt enkelt se. Men nu ska vi kolla in vad Freddy faktiskt har skickat till oss helt enkelt. Snyggt booster pack här måste jag säga. Riktigt, riktigt clean. Bam. All right. Oh, comic. No. Oh, ey. Ey, den här var riktigt fet. Comic notebook. 64 pages of never before seen action and adventure. That's amazing. Pow. Ah, clean. All right. Då ska vi se här. Oh, bam. Vad är detta? Bam! Cool. This notebook belongs to P5. I can be found at Pokemon Mastana. My secret identity is Raichu. My superpower is electricity. YouTube. Fan, fett ändå. Så man kan typ göra sina... Ej, oh, vad händer? Fett. Bästa. Man kan typ göra sin egna comic liksom. All right, då har vi ett kodkort här. Och det är på Breakthrough Booster. Tack, man. Fan, vad fett. Ett kodkort till. Och det är på Battle Heart Tin Magearna. Sen har vi ett kodkort till. Och det är på Pikachu Tin. What? Shit. Ah, nej. Här har vi då ett fake-kort. Och det är Greninja Break. Och det är fake. Så att, oh, get that shit out of here. Kodkort på Sun and Moon. Okej, fett. Bam. P5. Och det var allt som vi fick av Freddy. Men Freddy, tusen, tusen tack. Den här, bara den här var ju skitfett. Alltså på riktigt. Här kan man ändå typ så här göra lite comics om man nu vill det. Jag är ju tyvärr inte så där jätteduktig på det. Men jag önskar att jag kunde rita alltså riktigt bra. Så att, den här var cool. Bam. Freddy, tusen, tusen tack för allt detta. Vad kan du förbättra till nästa gång? Skicka ett fake-kort. Det är väl typ det. Men tusen, tusen tack för det fina fan. Men tusen, tusen tack för det fina fan med det ändå, mannen. Tack. All right, då har vi ett fan mig kvar och here we go, man. Detta är från Igor, så here we go. Oh, nej. Oh, what? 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 Dude. Dude, what? Oh my god, dude, Harry. Oh, look at this. Hur mycket som helst. Holy, holy shit. Oh my god, kolla på den här söta Pikachun. Oh my god, dude. Han ser liksom så här, går fram. Ah, det, oh, dude. Tusen, tusen tack för den. Det var ju... God damn. Hey, Pikachu Sudogum. Hey, vad fett. Nej. Look at that. That's cute. Nu ska vi se. Vi försöker hitta upp en, leta upp en note här bara. Är det denna? Oh my god, dude. Det här är fett mycket text. Oh shit. Okej. Okay. Oh my god, dude. Det här är amazing. Hey, vilket fanmail alltså. Shit. Okej. Okay. Då står det så här. Hej Pokémonmästarna. Jag är en grabb på 10 år som heter Igor. Och jag älskar Pokémon bästa alltså shit. Men jag blev trött på det under 4 år. Men nu har jag kommit tillbaka tack vare er YouTube-kanal. Oh my god, dude. Bästa, bästa. Och nu har jag en egen kanal som heter Igor the Man. Ah shit, Igor the Man, my boy. Shit, det var fan bästa alltså. Igor the Man, där jag öppnar Pokémon-kort och gör andra saker. Men nu ska vi inte gå in på det utan in i fanmailet. Roliga fakes och inga korttrick. Okej, okay, boom, boom. Och sen andra sidan, lite Ninja Turtle. Och om du vill tacka någon så ska du också tacka Ludis Chemasteri bababa, på Insta. Ja, ni ser namnet där. Tusen tack som också har gjort saker i fanmailet. Bästa grymt. Innan du öppnar så önskar jag er på Pokémonmästarna en riktigt god jul. Oj, nej, detta är jättegammalt. Shit. En riktigt god jul, PS. Hoppas du gillar Mario då. Okej. Det här fanmailet har legat ett tag, så det är verkligen dags att vi hugger in i det. Men Igor the Man och Ludi Booty Booty Cootie, I'm hyped. Vilken right
du är snyggast. Okej, nu är det sån här tävling liksom. Oh my god. Bam. Oh shit. Oh my god, dude. Holy shit. Kolla på detta. Luddis the master. Okej, Ludde antar jag Ludvig. Bästa då. Oh my god. Okej, vilken är fetast? Eller vilken snyggast? Dude, alla de här är väldigt, väldigt unika. Men den finaste och sötaste är väl egentligen den där nere. Eller typ den. Men den var så sjuk. Alla är bra, okej. Alltså, dude, bästa. Wow. Vi har även ett kodkort och detta är på Evolutions. Tack för det, boys. Oh my god, look at this one. Holy shit. Så vi writes ju här också. Oh my god, dude, de här är amazing. Holy moly. Bam. Sen har vi även en mushroom här från Super Mario. Och jag vet inte riktigt vad... Ska vi öppna den eller vad gör man liksom? Jag öppnar den, jag antar det. Oh shit dude, what the fuck? Det kan skita inte, det kan vara såhär jätteovanligt. Jag bara, vi öppnar den då, bara nej! 2016 official, okej, looking cool. Vad gör man då? Är det, man öppnar. Där är godis i den, ej! Ja, det är fett, riktigt fett. Bam, då har vi det, svampen. Alltid bra att ha med sig va? Sen här har vi något. Det är ingen Pokémon, jag vet inte vad det är, men den är fet. Alltså herregud, här är hur mycket som helst alltså, på riktigt. Helt sjukt är det. Bam! Från Igor the Man, det är jag. Och så har jag mina Rocket Boots. Och sen har vi Right. Så jävla fet. Oh my god, Igor the Man. Tack så hemskt mycket. Bästa, bästa. Ey, super de här är ju. Fan vad fett. Okej, där är också godis i den. Oh vad fett, det är liksom så här. Det blocks liksom. Look at that. That's amazing. Ha! Ball. Alltså det är ju riktigt coola grejer här. Jag vet inte vad vi ska börja med eller hur vi ska alltså göra detta. Jag har verkligen ingen aning. Jag tror vi gör den här ordningen så får vi helt enkelt se vad som händer. Här var det lite Teenage Mutant Ninja Turtles kort och de här är riktigt awesome faktiskt. Så vi får se vad, vilka kort vi får. Bam! Riktigt, alltså ni har ju verkligen pimpat detta till max. All right, då börjar vi här med en Smoke Bombs. Tre stycken, oh shit, herregud. Sen har vi Turtlarna själv från Dojone. Cool, looking really cool. That's amazing. Vi har även en Shell Razor. Bilen där, bam. Urukusaki, oh my god dude. Här har vi riktigt, riktigt sjuka grejer. Vi har Shredder, oh my god. Oj, lite spoilers. Sen har vi en special och detta är då Monkey Mutant, okej. Okay. Sen har vi en special Hachiko, cool. Och sen har vi Turtle Power Limited Edition. Yo, that is amazing. Riktigt cool korta. Sen har vi Shredder Ultimate, okej. Okay. Och, ej, vi har med special P5, that is cool. Men det är Fung, aka P5, jag. All right. Frågepack, okej. Okay. Spännande, spännande, spännande. Vi kör, ska vi se om vi kan få ut dem på bästa sätt. Ja, men det kunde vi vara rolig. Då ska vi se, kolla nere i vänstra hörnet, det är en stämpel. First edition, ja men det är det, det stämmer. Men nu har, oh, nej, nu har tejpat ju för tusan rent. Oh my god, ej. Vänta lite. Boys, varför har ni tejpat här? Det är inte bra alltså. What? Silverkort, hahaha. Jag vet inte ens veta vad som har hänt med detta, alltså på riktigt. Men här har vi i alla fall en first edition. Nu har jag en kniv här just nu. Får inte tejpa kortet så här alltså, det är misshandel på hög nivå. Där har vi den i alla fall, bam, first edition också så att riktigt nice. Och det är från Evolution, real cool, thanks boys. Är detta fake? Ja boys, det är fake tyvärr. Det känner man på kortet och ja. Och sen ser ju inte de här korten ut så i Halo eller Reverse överhuvudtaget. Så att, jo, tyvärr, it's a fake. Kolla HP, hahaha, från Ludis. Vad är HP? 90. Det var inte så konstigt. Bam! Då har vi Raichu Hollow. Looking cool. This is an amazing card från Generations. Awesome. Raichu AU. Okej. Den här skulle vara på den. Lieutenant Surge Pikachu. 2900 HP. Alltså den här är ju... Det är ju världens bästa Pokémon. Så är det ju. Men den är fake. Och det fattar ni också. Sen, vi har en Venusaur. That is amazing. Vi har Here Comes Team Rocket från Evolutions. Och sen har vi en Kirby. Alright, cool. Och sen har vi Ludis the Master på Instagram. Och det är då Mewtwo från Theme-decken där. Bam! Okej, då har vi ett booster pack här på Evolutions Raichu. Och vi får väl se helt enkelt vad boysen har lagt i paketet. Vi kör. Aj. Världens tråkigaste sport, fotboll. I hate football, dude. I can't stand it. Ja, då har vi lite fotboll. Vi har fotboll, vi har fotboll, vi har fotboll, vi har... Oh! Bam! Bästa Hydrogen i Halo och bra finish där i alla fall. Då har vi ett kodkort och det är på Evolutions. Tack för det. Monferno, looking cool. Vi har en sån där ja. Vi har Avalog, vi har en Dotrio, vi har en Larion, Nidorino, Magmar går på B, Charizard Spirit Link and Reverse Perch. Persian och en oh my god, en Mewtwo EX. Ja, jag släng. Ja. Okej, då går jag. I'm a bad boy. Santa. Mewtwo EX i alla fall, riktigt nice. Och verkar vara i en bra skick också, så att extra kul. Bam! Karablast! En Weedle, en Bragamy, en Togepi. Det tackar vi för. Litleo, Poochyena, en Vulpix, en Litleo, en Dino i reverse. Och sen har vi någon... What the fuck, ja? Det här breaket fick jag när jag tittade på en video som du gjort. Okej. Okay. När du kollar på videos på Pokémon nästan så kan du ju faktiskt poppa ut kort.
Det är ju, har vi ju sett här. Fett! Men en gång, ni ska inte tejpa korten. Det är misshandel för helvete. Ja, förstört. Bra. Ja, då fuckas ju då. Ja, gud. Ja. Tejpa inte kort när du skickar. En med champ break, men ja. Ja. Don't fucking tape kort alltså. Bam! Sista booster packet. Och där är jag, Primus PFB. Bam. Bästa. Yes, det är jag. Jag brukar ha sådana tröjor. Oj. Nu räcker jag öppna upp det här, men jag fattar ju nu att ni har tänkt att det skulle vara ett Pokémon-kort, men... Men skit i det! Jag limmar det sen, okej? Okay? Tusen tack till allihopa som har skickat fanmail idag och... Alltså, bästa är ni. Tack så jättemycket. Vill du skicka in fanmail till kanalen så är det bara att kolla beskrivningen. Så löser vi det helt enkelt. Tack så hemskt mycket till alla som skickar fanmail idag och tack så hemskt mycket för du som har kollat på videon. Ni får det riktigt jävla bra, så som alltid i nästa video. Glöm inte att trycka på like och prenumerera. And all that good shit. Ha det bra, ha det bäst. P5 is out. Peace.